Där var Royals med Lorde. Och ni lyssnar på morgonpasset, det är jag, David och Jörgen, Hanna. Vi sitter med Ester Pollack och pratar brottsjournalistik. Mm. Ni kan ju smsa in frågor. Ja, 72250 skriv P3, gör ett mellanslag. Mm. Alternativt, mejla in, eller hur? P3 morgonpasset sr.se eller sverigesradio.se. Jag tror att båda fungerar faktiskt. Ja, vi får testa det fram. Mm. Jag behöver ju inte göra någon av dem, för jag har ju dig här framför mig. Och jag ställde ju en fråga innan nyheterna, som du kanske inte fick svara på riktigt. Men jag hade ju en tes. Jag hade ju en tes om att det är enbart för dramaturgin i alltså förut så var ju gärningsmännen skildrade på ett inte allt för negativt sätt. I medierna. Ja, det kanske man kan säga. Framförallt så var det så att det var människor som hade en historia. Och man tänkte sig att det fanns skäl till att de var där de var. Och man intresserade sig för det. Och då pratar vi 50-tal och pratar vi 70-tal. Mm. Jag säger, när man kommer till 90-talet så ser man att då har det förändrats. Vad var det på 60-talet då? Ja, då också var man mer intresserad av bakgrunden och sånt. På 60-talet var man för övrigt betydligt mindre intresserad, intressant av brottslighet och dipp. Bara den där kurvan för hur mycket just på 60-talet. För att då var man mer intresserad av sociala problem. Och brott var en del av sociala problem. Man var liksom inte fokuserad på brott. Man var fokuserad på sociala problem. Och då var det liksom en liten del av det. Anledningen till brott kan man säga. Ja, omständigheter var till det mera. Mm. Ja, men det där är intressant. För att förändringen i hur man skildrar gärningsmän, det är väldigt tydligt. Att så småningom så börjar man liksom tänka kring att det är individen som är i fokus. Det är individuell. Enskilda människor som liksom gör det här med brott. Mm. Tidigare så hade man ju den där idén om att det var samhället mycket mer, att det var klassfråga, orättvisor. Jaha. Det var att människor inte hade miljöer omkring sig som gjorde att de valde brott. Det var brister i samhället. Men sen är det mera individens enskilda val. När du kommer in på de här monsterskildringar och ondskan själv och så, då är det ju ett sätt att tänka i tiden att det är individen som väljer så att säga ondskan. Så man blir mindre intresserad av de där andra omständigheterna och mer intresserad av individen och mer intresserad av straff och mer intresserad av att med straff komma till rätta. Medan man tidigare var mer intresserad av det här med behandling. Ja. Och det har att göra med hur man tänker olika kring vem brottslingen är och vad orsakerna till brottsligheten är över tid. Ja, och mängden till tillgång av information också kanske. Ja, och det är som komplicerat det där om varför människor begår brott. Det finns extremt mycket komplicerade faktorer, så det är inte så lätt att svara på det. Men gärningsmännen var liksom i fokus under lång tid. När kom offret in och blev intressant för en journalist då? Alltså det jag såg var att på 90-talet så var offret där på ett helt annat sätt än tidigare. Då började man på allvar intressera sig för att skildra offret och offrets omständigheter. Och då kunde offret också vara huvudperson i skildringar. Och sen kan man se hur det blir en utveckling, att det inte bara är ett, det där offret för just det där brottet. Utan, den som blir misshandlad. Liksom. Ja, men så småningom så blir det där offrets krets utvidgad, det vill säga alltså alla runt omkring. Alltså familjen, de anhöriga, kanske grannarna, ibland en hel by eller så. När det gäller skolskjutningar till exempel, då är det ju många som Knutby skildras. Knutby är väl ett bra case i det fallet. Knutby också ett där bra case. Där känns det som en hel by, en hel bygd som verkligen var med i skriveringarna. Ja, och som var offer för de här gärningarna och ondskan och gärningsmannen. Jag bodde i Uppsala förut och det är ju relativt nära Knutby. Så fort man stöter på någon från Knutby så är det såhär, okej, den här personen vet allt och har sett allt. Mm. Alltså, eller eftersom det är så litet och hela orten blir offer för det här mordet då. Mm. Men vad säger det om 90-talet då? Att det plötsligt utvidgas och man vill liksom lägga hela byn i brottet så att säga. Ja, det säger väl att vi har börjat tänka på offer på ett annat sätt. Det berättar också om att vi faktiskt har sett födelser av en massa myndigheter som intresseras för offret, brottsmyndigheter och så vidare. Att man på alla möjliga på det politiska nivån också börjar bli intresserad av offer och av brottsprevention. Det är de stora frågorna vid 90-talet. Men hur mycket påverkar brottsjournalistiken politiken? Oj, en svår fråga. Det är jättesvårt att säga, men det är klart att
man kan inte tänka sig att det inte påverkar den alls. Och ibland så funderar man ju på när det gäller vissa rättegångar. Och de gånger det har hänt att vissa kanske tidningar till exempel bedriver en särskild kampanj kring ett visst rättsfall. Mm. Det kan ju kännas frågan, så ibland. Mm. Spelar det roll? Är det någon som blir påverkad och så? Då kan man ju säga att rättssystemet är väl ett av de system som har väldigt hög integritet fortfarande. Men det är klart att alla är vanliga människor och läser nyheter och man har svårt att tänka sig att det inte har något inflytande. Sen jag på politisk exempel, nivå tror jag det gör det. Till exempel nu den här våldtäktsdomen. Mm. Det ska ju inte gå vidare. Men folk startade ju namninsamlingar och liksom kräver att lagen ska ändras eller att, det ska, att man ska se över den åtminstone. Så där måste ju tidningarna ha jättestor makt när de skriver om saker. Alltså det man kan göra, det som kan hända är att man skapar ett kraftigt opinionstryck. I alla fall någonting som ser ut som ett kraftigt opinionstryck. Det är inte alltid vi vet om det är det, men det finns i alla fall i medierna. Och politiker är ju naturligtvis känsliga för det. Mm. Och det är klart att politiker tar till sig. Och nu pratar jag om politiker och inte rättssystemet. Mm. Det finns väldigt lite forskning om det här, så att man vet inte. Det är som jag som forskare brukar säga, en empirisk fråga. Mm. Men i vissa fall så är det svårt att inte dra slutsatsen att det där faktiskt hade att göra med ett medietryck. Mm. Till exempel när sån här säkerhetsfängelse skulle... När man fattade beslut om att bygga säkerhetsfängelserna, det är länge sedan, då var Thomas Bodström en socialdemokrat justitieminister. Det var massa rymningar en sommar och massor med diskussioner om de här säkerhetsfängelserna. Och då säger kriminologen att de hjälper inte liksom. Det är inte relevant. Men tryck blev så otroligt starkt från oppositionen till exempel och från medierna kring den här frågan. Och så bygger man ett säkerhetsfängelse och det är svårt att tänka sig att inte den där debatten och opinionstrycket hade spelade någon roll. Mm. Bra. Det här var Holy Grail med Jay-Z och Justin Timberlake. Vi sitter kvar här med Esther Pollack och pratar brottsjournalistik. Och nu är ni involverade också, alla lyssnare. Ni har skickat in bra frågor har jag förstått. Jag har inte läst så många. Signaturen R skriver så här. Jag har en fråga till Esther. Tjena. Skulle du säga att det går trender inom den kriminella världen som sen rapporteras i media? Eller är det media som själva skapar trenderna? Exempelvis, låt oss säga att det stjäls 10 bilar i veckan och att det är inbrott i 10 kiosker i veckan. Media väljer dock att fokusera på bilarna för att just nu är det intressant med bilar. Kanske ett dåligt exempel, men man får sätta det i en årgångsrelaterad kontext. Till exempel misshandelsfall som säkerligen skett i alla årtionden, men som växte sig starka i pappersmedia med filmer som Stockholmsnatt, 9 mm och Nattbuss, MVHR. Mm. Jo, men den där frågan är ju inne på något väsentligt. Att det där om det går trender hos kriminella, det vill säga vilken typ av brott man begår. Ja, i den mån det uppmärksammas och polisen uppmärksammar det och så. Och det polisen meddelar medierna det, så kan ju det bli en fråga. Men det är ju ganska mycket så att det är frågor i vår egen kultur som är trender. Liksom, vad som är intressant just nu av olika skäl. Och då finns det ju liksom sådana här mekanismer att om det är intressant och det skrivs mycket så tittar man ännu mera på det. Mm. Alltså då kan, alltså sådana här saker som att det finns en tendens att vissa brott blir mer anmälda om de finns mer i medierna. Mm. Som har att göra med att människor helt enkelt blir uppmärksamma på att det här är ett brott och det här ska vi vara vaksamma kring. Till exempel så tror jag att man har sett att sånt har hänt med misshandel av mindre grovt slag. Alltså att man uppmanat folk att lägga sig i. Att lägga sig i och att anmäla och att anmälningsbenägenheten ökar. Det kan också vara så att polisen faktiskt får upp ögonen mer för viss typ av brottslighet. Och när man, eller intresserar sig av olika skäl för en viss typ av brottslighet. När polisen intresserar sig mer för, som man gjorde en gång i tiden, till exempel rave dance. Då såg man mycket mer av rave dance och mycket mer som hände i relation till det. Men kan det också vara så att brottslingar eller personer läser tidningar och blir liksom lite inspirerade? Man kan läsa om vissa brott. Till exempel pyromanbrott eller sånt som är sammanknippet. Eller den här kattplågaren, tänker jag. Att man, alltså att andra... Jag vet inte, det känns som att det skulle kunna... Men det är en hundmördare som härjar också. Mm.
Hugaligen. Jo, nej, men det vet man. Man brukar kalla det för copycat. Och man vet att vissa typer av brott är mycket mer benägna att människor apar efter. Och därför så håller man, ber man ofta, eller så håller polisen så att säga tyst om vissa typer av brott och metoder. Pyromani kan jag tänka mig. Till exempel pyromani är typiskt en sån här som tycks smitta. Såna här bombhot mot skolor. Mm. En annan sån här. Alltså att andra, att man får idéer. Någon där ute läser om det och får idé. Och därför så gör man det. Eller rent utav går igång på det och, igång. Och vill fortsätta. Mm. För att det här var mitt verk och vad stort det blev. Ja. Lite så, att de ser det som en konstinstallation. Lite. Ja, det kan också vara såna här falska copycat. Alltså att man ringer in om att det finns en bomb här och där för den och den skolan. Det gör inte det, men man har blivit, man liksom ändå. Man ser att det fungerar. Liksom. Ja, så det finns ett sånt fenomen. Det är otroligt svårt för att forska kring copycat. Och det. Men så kan man se någon statistisk nedgång då? Alltså kan man säga så här att om det är mycket, att om det rapporteras mycket om ett brott, att det är liksom, att folk inte blir sugna på att utföra den typen av brott? Mm. Svårt att se det. Jag vet en. Man vet att man har ögonen på sig liksom. Ja, alltså jag vet inte om det finns någon bra forskning kring just de där relationerna. Nej. Ja, det kan hända. Så jag känner till forskning som har visat om till exempel en brittisk undersökning om att när våldtäkt rapporteras mer så kommer också fler anmälningar. Nej. Det betyder ju inte alltså, kanske nödvändigtvis att det är någon fluktuation. Det vet man inte om det är mer i verkligheten eller mindre eller så, men man anmäler mer så att säga. Det är ju alltid stora mörkertal kring all typ av brottslighet. Och det är klart att uppmärksamhet på en viss typ kan betyda att man ser mer av det. Mm. Men då får jag bara sticka in en Mattias fråga då. Exakt det jag skulle ta. Var det den du skulle ta? Precis. Ja, men jag tar den då istället. Jag säger så här, nu är det Mattias pratar igenom mig. Jag hörde för ett tag sedan att våldsbrotten minskat sedan 80-talet. Det är ju lite svårt att tro när man ser på nyhetsrapporteringar. Kan det här stämma, Mattias? Ja, det stämmer. Våldsbrottsligheten har minskat. Den stått stilla i många decennier och den har faktiskt minskat. Ja, det är svårt att tro. Men det har ju att göra med att det där med våldsbrottslighet alltid finns i medierna så att säga. Det har att göra med att det finns inte någon sån här korrelation. Och det har antagligen att göra med att om vi under lång, lång tid läser om olika typer av våldsbrottslighet, olika händelser, olika extrema fall, så blir det liksom normaliserat. Vi får för oss att det här finns och det ökar ständigt. Och man skriver ju också väldigt alarmistiskt liksom, kring det jag tänker, här kan saker. Inte det här ha en effekt då på folket? Liksom att man läser om att går man ut på natten så händer det här och så slutar folk ut på natten. Vi vet till exempel avfolkade torg i småstäder och sånt för att äldre då känner att här vill inte jag vara och då blir det en plats för brottslighet och ingen går dit. Så att säga. Alltså kan det inte ha en sån effekt att brottsligheten går ner på grund av den mängden alarmistisk rapportering? Det har diskuterats på det sättet att människor blir otrygga och så att folk som inte vågar vara ute till exempel och att det får en motsatt effekt. Man lämnar fältet fritt helt enkelt. Det vore bra om folk vore ute för då skulle inte lika många brott begås kanske. Men det där är väldigt svåra relationer men det är absolut så har sådana effekter diskuterats. Ester, har du tid att stanna några minuter efter 9? Ja. Schysst. Bra. Mm. Skönt. Då kör vi lite fler frågor då. Skicka fortsätt. In den. 72250. P3 mellanslag. Din fråga. Nu. True Love med Pink och Lily Allen. Och nu så ska vi se ifall jag har Karro med mig från P3 Nyheter. Har vi dig där? Ja, jag är här. Jag är så glad varje gång som du är där. Ja, men det är skönt att höra. Jag hoppas lyssnarna tycker så också. Ja, det gör de. Det kan jag nästan hoppa upp och sätta mig på. Ja, vad bra. Ska jag ta över? Jättegärna. Ja, nu ska det handla om saudiska kvinnor som får böter efter att ha satt sig bakom ratten. Men vi börjar i Sverige. Polisen i Malmö verkar vara på väg att lösa fallet med pappan som misshandlades och höll på att kastas från en bro. Sydsvenskan skriver att polisen fått upp ett spår och att det kommit in flera tips efter att fallet togs upp i TV3s Efterlyst förra veckan. Senare idag så väntas en hård storm dra in över Sverige med mycket regn och vindar som ibland når orkanstyrka. Och för ett par timmar sedan så nådde den här stormen södra Storbritannien. Vinden får träden att krokna här på gatorna i centrala London. De höga husen räcker inte som skydd. Fönsterrutorna bångnar och molnen snabbspolas över himlen. Nästan alla tågbolag har ställt in sina avgångar eftersom det bedöms för osäkert att köra som vanligt. Jätteflygplatsen Heathrow har hittills ställt in 60 avgångar.
Det är dessutom svårt att ta sig till flygplatsen eftersom tågen inte går. Färjorna över Engelska kanalen går inte och alla tåg i tunneln under kanalen har ställts in tills vidare. I Frankrike, som också drabbats av orkanvindar, är minst 30 000 hushåll nu utan ström. Här i Storbritannien rapporteras en 14-årig pojke har försvunnit sedan han slitits ut i havs av vågorna. Staffan Sonning, London. Och när stormen kommer hit så är det inte bara tåg som kan ställas in. Ovädret kan faktiskt påverka guldstriden i fotbollsallsvenskan. Ikväll har Malmö FF chans att säkra SM-guldet borta mot Elfsborg. Men det finns risk att det blåser 29 meter per sekund i Borås och då går det knappt att spela fotboll. Fotbollsförbundet bestämmer under dagen hur det blir. Det sa Hugo Renius. Nu till Kina. En bil har kört in på Himmelska fridens torg i Peking och börjat brinna. Tre människor har dött och både turister och poliser ska vara skadade. Minst 16 saudiska kvinnor får böter för att ha protesterat mot det kvinnliga körförbudet genom att sätta sig bakom ratten. Det är alltså en aktion mot lagen som förbjuder kvinnor att köra. Hatun Al-Fassi är doktor i historia vid King Saud universitetet och en av dem som medverkar i kampanjen Kvinnlig bilkörning är en rättighet. The campaign officially asked everybody not to drive because the Ministry of Interior openly asked everybody after. Inrikesministern ringde upp oss aktivister en och en och bad oss att inte sätta oss i bilen under den planerade protestdagen. Det säger Hatun Al-Fassi till mig då jag når henne på en lite raspig telefonlinje. Hon förklarar att det har funnits säkerhetskontroller, framförallt i de stora städerna. De kvinnor som körde skulle gripas, säger hon. Så de avrådde helt enkelt aktivisterna från att köra i lördags på grund av säkerhetsläget. Men trots det så trotsade cirka 50 kvinnor både myndigheterna och uppmaningen från kampanjgruppen. Actually, even with that request yesterday about 50 women drove. Reporter var Lotta Karlsmark. Och så det senaste från amerikanska ishockeyligan. Erik Karlsson gjorde ett mål och passade fram till det andra när hans Ottawa förlorade mot San Jose med 2-5. Gabriel Landeskog passade fram till två av Colorados tre mål i matchen mot Winnipeg som slutade 3-2. Och i mötet mellan de före detta Brynäs-målvakterna var det Anders Lindbäck som vann mot Jakob Markström. Matchen mellan Tampa Bay och Florida gick till straffar. Steven Stamkos avgjorde för Tampa till 4-3. Det sa Radiosportens Peter Sundqvist. Ja, det varnas för stormbyar i stora delar av Västra Götaland idag. Vindarna kommer också över de östra delarna och det är risk för mycket hårda vindbyar. I Svealand drar regn in under eftermiddagen och även i Norrland så blir det ostadigt väder med både regn och snö. Det avslutar Petra Nyheter klockan 9. Jag är tillbaka igen om en timme, men nu får David ta över igen. Tack så hemskt mycket, Karro. Då kör vi vidare den här timmen. Morgonpasset i P3.